Jajamän. Ja. Tio. Fem, fyra, tre, två, ett, jobb! Start 100, fem höger plus över krönet 120. Litet krön, sex vänster, 200. Fyra höger plus, 100. Och tre vänster plus, sten inner. Till fyra höger över lyft, 200. 6 höger till 5 vänster minus förbi vägskäl. Till 4 vänster plus 120. 6 vänster över krönet 100. Krön 300. Lyft förbi lada 350. Break 3 vänster minus över 50. Nyper 2 smalt 150. Break, krön, 40 och 2 höger plus, över 50, 150. 6 höger halvlång över litet krön, 150. 6 höger över bro på asfalt, 100. Och 5 vänster plus över krön, 80. Lyft förbi vägskäl, 200. Krön, 200. 6 vänster över litet krön, 80. Break, 3 höger i vägskäl. Till 5 vänster över krönet 120. 6 vänster, sten inner 80. 4 vänster minus över krön till 4 vänster minus över krön, sten inner 60. 3 höger plus 60. 4 vänster minus till 4 höger minus halv lång 100. 4 vänster till break 3 höger minus till håll vänster över krönet 120. 4 höger plus över lyft 80. Break öppen 1 vänster plus i vägskäl 60. 5 höger plus halv lång över krön 80. Varning break 4 höger minus och omgående tvärhorn håll vänster i vägskäl smalt 200. Vänster minus över 50, nu för 2 plus. Och 4 höger minus 30. 2 vänster plus, sten inner, smalt 60. 3 vänster till 6 höger över krönet till 2 höger minus över 50 i vägskäl, sten inner 150. Bra, håll i va. 5 höger plus över litet krön 60 och 3 vänster plus till 4 höger minus upp, nyper något över krönet 120. 4 höger minus till 3 vänster 120. Öppen 1 höger. 3 vänster plus 50. 5 höger plus 80. Vi har 400 meter kvar. Håll i. Mål. 4 vänster över krön 250. Där.